Då ska vi ju titta på lite film här då, Sanna. Ja, det ska vi. Ja, vad ska vi titta på? Vi ska titta på Prinsen och Tiggargossen. Ja, eller, ja, precis. Tiggarpojken heter det, ja, just det. Hittar den faktiskt, ja. Varför ska vi Faktiskt. titta på den här då? Därför att den här såg vi när vi var små Ja, och det gjorde vi. gillade den jättemycket. Ja. Så nu tänkte vi att det är lite såhär back to basics. Lite Ja. nostalgi här. Så. Ja. Men du måste dela din skärm här också med mig. Just det, jag måste dela till dig. Ja. Jag sitter och käkar här lite samtidigt också. Det får man typ leva med. Egentligen borde jag väntat en stund därför att jag har min tvätt är klar alldeles strax. Jag har också tvätt. Ja. Om typ en halvtimme. Ja, just det. Ja, men det kan ligga, det gör inget. Den här filmen såg vi då alltså hemma hos mormor och morfar, eller hur? Gjorde det? För det var mormor som hade den här filmen. Åh, var det så till och med? Ja. Åh. Alltså, just det. Då var det egentligen inte så där att vi gillade den här filmen kanske, utan att filmen att välja på i hyllan var lite begränsad. Jag tyckte jättemycket om den här filmen när jag var liten. Jag gillade de där korta sagorna mycket bättre. Ja, sagostunden. Ja, fablerna och det här, det gillade jag med tigern som åt varma stenar. Ja, just det. Ja. Den har jag hittat, fast på engelska någonstans. På YouTube. Vi vill ha den på svenska! Ja, precis. Ja, det måste vara på svenska. Annars funkar det inte. Nej, annars funkar det. Ja. Men då kör vi igång här för att se. Yes! Ett, två, tre. Klassisk amerikansk saga. Den heter Prinsen och Tiggarpojken. En gång i tiden föddes till folkets jubel en tronarvinge till den kungliga kronan i Till England. folkets jubel, Han döptes som vi till hör. prins Edward. Ja, där är de, ser du. Ja, där är de. Jublar med armarna. Hela folket. Det var inte så många. Vid samma tidpunkt, på en skum bakgata i ett slumområde, föddes en annan liten pojke. Han döptes till Tom och var son till tiggaren Kanti. Och vad glad han var. Jag är ett glatt litet barn. Massa hår också. Ja. Jag skulle tro att typ var åtminstone 1 år gammal liksom. Titta här, din son är född på samma dag som vår kronprins Edvard. Han var inte Jag där, tror att han det är för bara... tur med sig. Vadå tur? Du vet inte vad du pratar om. Det innebär ju För att bara vara en ny, hungrig är han ganska matmätta. stor. Jag börjar få nog nu. Jag är hungrig. Vad är Finns för nog det nu? mat? Inte en enda smula. Och det är inget skämt, förstår du vad jag säger? Hela stan är ute och Det är firar inget prinsens skämt. Det är inget skämt. Ingen ger någonting. Ingen. Ingen. Se, han kan redan skratta. Sluta! Oj, oj. Han kan redan gråta. Inte. Vad ska han heta? Hitta på något! Men vad ska han heta? Hitta på något! Och så bestämde mamma Kanti sig för att döpa pojken till Tom. För mamma heter likadant som pappa. Snön föll över den smutsiga staden och målade den vit. Men så småningom tittade äntligen vårsolen fram. Det här är lite torkat renkött som jag köpte i Norge. August, jag vill också ha. Skär loss en liten bit med en kniv. Oskar. Jag är Edward Tudor, prinsen av Wales. Alla måste knäböja för mig. Aj! Pappa! Vad har du på med? Ska du använda en värdefull tiggarkorg som leksak? Försök att komma ihåg att en tiggarunge förblir en tiggarunge. Och en sån ska inte lika prins. Ge dig iväg ut och tigg! Och kom inte tillbaka förrän korgen är full. Just det. Ut Fattar och du? jobba. Jag har lyssnat på ljudboken Prinsen och tiggarpojken. Ja, det har jag också gjort. På Eftersom Tom tyckte det Storytel. var roligt att leka prins Det var det har jag naturligt gjort. att han drogs mot Buckingham Palace. Palatset där Alla. prinsen bodde. Palace! Prinsen! Prinsen! Jag vet inte, Just han hade konstiga
bitter på sig. Tom kunde så inte han hade sig när han såg prinsen. Prinsen har så konstiga bitter på sig. Ers majestät! Ers majestät, kom hit! Vad gör du? De gapar på hans höger, prinsen av Wales, din lille buse. Släpp mig! Släpp mig! Du släpps inte! Buse! Du kommer med mig! Släpp mig! Släpp mig! Ja, nej, det var de där puffarna jag tyckte var konstiga. Hallå där. När står gapa på prinsen. Utan tvivel skulle han tigga pengar. Det är lögn. Jag ville bara prata några ord med prinsen. Prata några ord med prinsen. Släpp honom. Välkommen in. Honom. Va? Får jag komma in? Från den dagen får jag komma in? Får jag komma in? Jag vet inte, vilken grej alltså. Vad tänkte jag att Tom kunde berätta för honom hur det var? Maxat alltså. Tom blev bjuden på en delikat middag med många rätter. Om. Är du mätt nu? Ja, jag håller på att spricka. Vilken fest! Jag undrar, har du simmat över kanalen någon gång? Klart jag har. Jag har ju lätt som helst. Oj, vad skoj. Har du gjort det? Nej, det har väl hänt några gånger. Oj, vad skoj. Så roligt du får ha. Jag är riktigt avundsjuk på dig. På mig? Vem säger så? Så säger ingen. Jag är riktigt avundsjuk på dig. Alltid äta mätt. Men jag har ingen frihet. Men, jag vet. Vi byter kläder. Vi klär av oss tillsammans. Ja, en liten stund bara. Ingenstans. Va, men, pröva men jag vet. För att vi byter kläder. Att vara en alldeles vanlig pojke. Weird. Kom igen nu. Okej. Ingen i närheten. Få se nu. Du ser precis ut som prins Edvard. Och ni prinsen ser precis ut som Tom, tiggarpojken. Ja, intressant. Tvillingar va? Ja, pojkarna var verkligen lika varandra som två bär. De två bär. Ni passar till och med på den kungliga stolen. Tron, kanske det heter, eller... Ja, jag tror att jag ska ta och regera lite. Ja, ädle prins. Jag tror att jag ska ta och regera lite. Toaletten först. Ut i korridoren. Tack. Jaså, där är du. Du är väl den där tigga pojken som prins Edvard släppte in. Eller hur? Eller hur? Där lurade jag dig allt. Jag är ju prins Edvard. Din lymme. Du skäms för att du utfört vara prinsen. Att du överhuvudtaget släpptes in här var på grund av prinsens vänlighet. Är det så här du tackar honom? Nej men Lord John, det är ju jag, prins Edvard, prinsen av Wales. Vakt, kom igen och sitt och kasta ut den här lymmen. Men, it's a simple misunderstanding. Sannoliken. På er prins. Idioter! Aj. Vadå idioter? Ge dig iväg, genast. Att få komma in i slottet har visst inget håll i huvudet. Stackars pojk. Stackars pojk. Det är dags att byta kläder nu, ers majestät. Var är prinsen? Vilken prins? Vilken prins? Prinsen som var här nyss. Aha, ni menar att naturligtvis tigga pojken. Nej, det är ju jag som är tiggarpojken. Vad pratar ni om? Men alltså, om båda säger att den andra... Jag är jag som är tiggarpojken Tom. Sluta skoja nu. Kom och hjälp ers majestät att klä sig. Om jag får säga min mening, ers majestät, så vilar hela Englands ansvar på era axlar. Och det passar inte att tronarvingen umgås med fattiga tiggare. Det bringar också vanära över hela det engelska riket. Och det vill ni väl ändå inte... Det vill ni väl ändå inte? Nej, det är... Det är ju förstås. Det vill jag inte. Fast inte. Låt honom vara. Han är en värdelös odugling. Han duger ingenting till. Kom, ska du få lite mat. Varför ska vi föda honom?
Men Kanti då? Var trodde jag att jag fann honom? Och vilken mesig mamma? Förlåt. Simma i kanalen gjorde han när jag fann honom. Ja. Det var inte det han skulle göra. Ni borde skaffa er ett jobb istället för att tigga. Säger ni det, Ers Majestät? Men er fina smak måste den här maten vara alldeles för enkel. Varför ekar de rösterna? Det har jag för mig att det gjorde på filmen också. Säg några lugnande ord till konungen. Orenad. Är verkligen Henry den åttonde? Men Ers Majestät, vad är det ni verkligen Henry den åttonde? Nog känner ni väl igen er egen far? Jag har då aldrig hört på maken. Nej, det här är inte min far. Jag heter inte Edvard, jag heter Tom. Unge prinsen har studerat för hårt på sista tiden. Det har ju gjort honom allt för trött och lite förvirrad. Nej, det har skett ett vanligt misunderstanding. Misunderstanding. Ta väl vara på allt. Edvard. Vad helskotta var det? Han dör! Han dör! Såg du inte det på pillerna i ögonen? Bara, nej. Well, kungen insomnade stilla utan att ha anat att Tom inte var den riktige prinsen. Den riktiga prinsen. Men hallå, är inte det där? Det där såg ut som Notre Dame. Men det kan det ju inte vara. Men... nej, det kan... men jag menar, ser... men jag ser Buckingham Palace ut sådär, det gör det väl inte? Nej, det gör det inte, det är mer såhär... ja. Varför är Notre Dame här då? Ja. Because reasons. Tom inte var den riktige prinsen. Den riktige prinsen hade hört nyheten. Gud vad hemskt. Pappa! Pappa! Men fatta grejen liksom, det här missförståndet, och så dör pappa. Ja, precis. Till och med när kungen är död kommer du med dina historier. Försvinner ifrån bara. Bort med dig. Pappa. Bort härifrån, hör du. Pappa. Försvinn, sa jag. Hör du? Hör du? Nej, nu. Pappa. Nej. Pappa. Hör du? Släpp mig. Förbaskade unge. Släpp mig! Nu är det dag helt plötsligt. Låt mig vara! Jag vill tala med honom! Han blir det. Ja, han blir det. Släpp. Släpp. Ajajaj, du sa det ni! Jag är Miles Hendon, en soldat som passerar. Bort med tassarna! Sluta slå pojken! En soldat som passerar! Det är min unge och jag slår honom så mycket jag vill! Det är inte sant! Jag är inte ditt barn! Jag är prinsen av Wales! Ja, du igen. Du ser, du var inne i palatset. Ni har fel. Pojken där inne är tiggaren Tom. En utböling. Ja, kallar du prinsen för utböling? Jag ska ge dig ja. Men, nej. Sluta. Jag kallar inte prinsen. Grabben. Jag ska in i slottet. Det var huggan vad du var envis. Huggan. Huggan. Kom nu. Släpp ner kom mig. Nu. Vad tar ni er till? Jag måste tillbaka till slottet ju. Yeah. En sån envis liten åsna. Kung, jag. En sån envis liten åsna. Bara plockar upp ett barn och springer. Eftersom kung Henrik nu är död och ni är hans enda son, så är ni nu kung av England. Ja. Kung av England? Ja, det är brukligt. Kung av England? Som ja, det är brukligt. Hennes begravning behöver sigillet. Vilket sigill? Det kungliga sigillet är söget. Nationens märke, kort sagt. Stämpeln. En stämpel? Jag känner inte till någon. Det var märkligt. Jag är säker på att kung Henrik sa att ni hade det, prins Edvard. Jag känner inte till någon sill. Och förresten så är jag inte prins Edvard. Nej, nej, nej. Börja inte nu igen. Jag är inte prins Edvard. Åh, Edvard. Så hemskt det att pappa är död. Jag är så ledsen för det. Vem är du? Åh, Edvard, jag är så ledsen. Vem är du? Du måste vara uttröttad. I din stora sorg efter pappas död har du glömt din systers ansikte. Ja visst, så är det naturligtvis. Hur spänningen obehagligt hon är. Har tvättat ut er. Men jag vill inte bli... har du glömt din systers ansikte?
ansikte. Men innan han visste ordet av hade den fattige tiggarpojken Tom utropats till kung av England. Vid samma tidpunkt berättade den riktige prins Edward för Miles Hendon vad som hade hänt i slottet. Säger du det? Tror ni på mig? Är du det? Ja, det är nog att begära för mycket. Men som det är just nu, även om det du säger är sant, så har du inga bevis. Det enda jag tror på är att du inte är den där karens son. För om du hade varit det så skulle han ha kommit hit för att hämta dig. Ta och tvätta dig i ansiktet nu här. Du plockade upp en unge och sprang iväg. Kan du inte det? Han såg inte vart ni tog vägen. Skulle han ha kommit hit och hämtat dig? Jag ska visa dig. En tölp! Måste du vara så hårdhänt? Jag gapar inte nu utan torkar det här. Gapar inte. Om nom nom. Ska inte ni äta? Det har inte jag råd med. Smakar det bra? Underbart. Söt unge det där. Trots alla sina griller om att vara prins så gillar han maten. Nej! Jag är väl hungrig? Det är folk som provat vår mat. Jag har aldrig ätit varm soppa förut. Den verkar bra tycker jag. Samma sked. Samma sked. Okej. Delikat på min ära. Det är inte nödvändigt att alla smakar min soppa. Men så är reglerna, Ers Majestät. Regler, regler. Hela huset är fyllt med regler. Till det vattnet ska man ju tvätta fingrarna, Ers Majestät. Det är gott. Naturligtvis. Det är gott. Naturligtvis. Det är gott. Var ni fången i hela 7 år? Ja, det stämmer. Enkeria! Bror, jävla regler, hej Enkeria! Välkommen! Kölpar! Du förstår, vi gör en överenskommelse. Regler, regler! Hela huset fullt av regler! Och han bakifrån. Attack! Hur som helst, min bror Jo dök aldrig upp. De var alldeles för många för oss och jag togs till fånga och sattes i fängelset. Mm. Ja, gör det. Kikar du? Jättekul. Ja, det är roligt. Så välkommen så. Ja, verkligen. Va? Tänk på vad ni gör. Det är inte passande att sitta i närvaro av en kung. Va? Edward nu igen. All right, det är så. Edward nu igen. Edward nu igen. Vem säger så? Jag är trött. Jag vill sova. Godnatt, det är så höget. Jag vill sova. Oj. Han sover visst redan. Men var i hela friden ska jag sova? Han är alltså, hur kommer det sig att alla somnar så jäkla fort? I alla filmer, jag fattar inte. Ja. Aj, aj. Det visst var det Tommy Lisa? Mm. Det var ju plötsligt meningen att vi skulle träffas. Så länge jag också. Lever så ska jag ta mig. Ja, då går jag och lägger mig i snark, sover som död. Gud vad gott det är med torkat renkött. Varför har de sängen i mitten av rummet? Ja men det är feng shui, inte du? Det är det väl verkligen inte? Jo, det är feng shui, det är för att det ska flöda energier under sängen. Fast man vill ju inte ligga mitten av sängen. Man vill ju ha den åtminstone mot en vägg. Huvudändan vill man ju ha mot en vägg. Är för att förvirra myggorna? Ah. Ja, just det. Förvirra myggorna. Ett par vakter kommer för gången med en man emellan sig. Jaha. Oh, det är kung Edward. Vad hade mannen gjort? Han har förgiftat en människa. Han dödat. Tom kommer att på att han har dödat. Nej, det har han inte. Han hade räddat Toms kompis från att drunkna för cirka 10 dagar sedan. Och jag skulle vilja veta exakt när skedde det. För 10 dagar sedan, Ers Majestät. För 10 dagar sedan? Det är inte sant. Jag har aldrig dödat någon. Aldrig. Var det någon som såg mordet? Nej, men vi har hört talas om att det är sant. Finns det några bevis på att det är han? Nej, snod. Men titta på hans ansikte och hans kläder. Han ser ut som en riktig mördare, typ. Så ni drömmer en människa genom ett rykte. Släpp honom omedelbart.
Mm, ser ut som en riktig mördar typ. Tror de med det? Ingen Roger, fake news. Kung Edvard, välkommen Roger. Vilket fantastiskt välkommen Roger. Beslut. Vilken vänlighet. Det är verkligen viktig konung. Som man går runt och säger då. För fan, jag dör konkord. Nej, men det gör jag ju inte. Nej. Den riktige prinsen återvände skulle han göra allt han kunde för det fattiga. Bara han som själv var fattig visste vad som behövde göras. Mm. Ja, det var logiskt. Ja, jo, alltså i och för sig, jag menar, är det så att han ändå ska vara där och ingen tror på honom, då kan ju lika gärna göra lite nytta. Det skulle man kunna säga. Den blir bra till grabben. Den blir bra till grabben. Grabben! Grabben! Jag har en present till dig. Kom hit och prova den. Jag har en present. Var är du? Grabben, kom nu. Jag har köpt en tröja till dig. Jag har köpt en tröja till dig. Jag har köpt en tröja till dig. Ni har blivit informerad. Hjälpen, prins Tölp, vad är det skitunge? Det kom en ung man med ett meddelande från er. Han tog grabben med sig. Ung man? Vad gör Miles på ett sånt här? Han har inte råd att äta, men kläder går bra. Jag vet inte. Han sålde ju sin ungegrej där. Just det. Grabben! Hallå! Var är du? Grabben! Alla grabbar i den här bilen. Vad är det? Ja, precis. Men är du med? Nej. Okej, bara, vad fan? Han väntar på dig där inne i stugan. Jag springer väldigt fokuserat och letar honom, eller hur? Och varför? Ja, jag undrar jag. Vilket mysigt litet hus. Eller är det hans fiende? Vad tror vi? Är det hans vän eller är det hans fiende? Miles! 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 Miles, var är du? Var är du? Var är du? Var är du? Jag har väntat på dig, Tom! Gå in, unge man. Inget bråk. Miles! Jag är inte Tom. Var är Miles? Miles? Med du den typen som kommer att ha näsan i blöt? Han är inte här! Men jag sa ju Barba pappa familj. Det var bara en lugn för att få dig att följa med. Listigt, va? Jag vill inte vara. Jag ljög. Åh, vad listigt. Askelunge. Stå här. Hör din hjälp oss nu. Åh, så listigt. Man kan ljuga för att lura folk. Edvard insåg att han inte hade en chans. Men du sa ju. Så han beslöt att hålla lilla lugna. So what? Han visste att Maj skulle leta efter honom. Bra, bra manus. Tio av tio. Miles sökte hela staden efter pojken. Efter pojken. Pojken. Där. Vi tar inte om den tagningen eller så, utan vi jag bara kör. Ja, det har inte råd med. Mm. Efter skymningen samlades alla möjliga typer i huset. Efter skymningen? Det var ett slags näste för tiggare, tjuvar och annat slödder som höll till på gatorna. Slödder? Hej där, låtsaskungen. Du ser ner på oss med förakt. Men glöm inte att vi inte har blivit vad vi är för att vi ville det. Ta mig till exempel. Jag var en respekterad farmare till för inte så länge sedan. Ja, det är sanning. Mitt huvud... Alltså, så ledsen. För vi ville det. Ställer han sig upp helt random och bara säger hörru, låtsas kung. Jag var en respekterad farmare. Jag förstår inte riktigt vad liksom det kom ifrån. djup karaktärsutveckling, fantastiska scener och underbar dialog saknas i denna. Han blev upprörd över att det såg så fattigt ut, så han gav order om att det skulle rivas. Vad skulle jag göra? Jag får ju skäla för att överleva. Överleva! Det visste jag inte.
Jag ska gottgöra er för allt. Det lovar jag. Ät bark! Hör på honom bara. Nu ska jag säga, låtsaskonungen har talat. Det... Jag ska minsann visa er att jag är den riktiga kungen. Det är jag. Tack så mycket. Tack så mycket. Och det hade varit ett löfte om en riktig kung ändå. Tänk om de hade vetat att det var den riktiga kungen de hade framför sig. Mm. Tänk om den riktiga kungen hade kunnat vara lite intelligent och faktiskt försökt att... att använda någon form av hjärna för att komma tillbaka. Ja, istället för att bara, jag är prinsen! Jag är prinsen! Fast du tror det inte. Jo, jag är det! Jag är det ändå! Nej, precis, han är inte listig. Han ljuger inte. Jag tror ni skulle kunna äta semeta på bara en av mina middagar. Vi får aldrig glömma att våran makt har betalts med svett och blod från de fattiga. Jag är snod. Ni har min heliga beundran. För att vara ärlig så var jag lite orolig för när ni pratade om att ni var, inte var prinsen. Att ni var, inte var. Och ett sätt att styra landet bevisar att hur fel jag bedömde er. När ni inte var prinsen var jag lite orolig för min heliga beundran. För att vara ärlig så var jag lite orolig för när ni pratade om att ni var, inte var prinsen. Att ni var, inte var prinsen. Ett sätt att styra landet bevisar att hur fel jag bedömde er. Jag inser att jag aldrig har lärt mig känna ett verkliga jag. Jag är mycket lycklig över att ers majestät är en sådan klok konung. Nästa dag började prins Edvard... Ja, bra, det väckte jättemycket. ...hela tiden efter chanser att... Lapschef-animationen! Jag gillar det. Skänk en slant till en fattig. En fattig? Du måste också tigga. Jag ska också tigga, Tom. Jag säger ingenting, han bara flyttar sig och bara tjock. Jag tror ni driver er själv lite för hårt. Ni måste vila lite. Det är en fin grabb. När någon säger att jag är skadad kommer han utan frågor. Jag kommer bara inte bara strunta i en sån unge heller. Jag måste faktiskt finna honom. Eller? Ja. Se dig före du går. Ja, ni. Det var han som tog grabben. Åh, oh, trubbel. Stopp där, var är det? Typ Mario, är det du? Nej, det är Miles. Han stack. Det gör mig illa än. Vart stack han? Jag vet inte. Jag letar efter honom själv. Jag måste hitta honom. Var 17 kan han vara? Jävlar, det är klart att du ska få hjälp. Vad heter du? Mitt namn är Edvard Tudor. Edvard, oh, har du inte Henriken son som heter det? Det har jag alldeles bestämt för mig. Ja visst, det är ju jag. Ah, du är kung Henrys son. Hon tar till livet, jag snackar iskallt, eller hur? Vill du inte komma in och se hur jag har det här i min kyrka? Vill du inte komma in och se hur jag har det här i min kyrkan? Ja, nej, men det gör jag gärna, för du verkar ju inte skum eller så. Nej, eller hur? Den gamle mannen var en före detta präst som hade slängts ut ur kyrkan av kung Henrik. Prästen hade praktiserat en del underliga religioner bland folket. Han kände ett otroligt hat mot kung Henrik och prins Edvards plötsliga uppdykande tog han som ett tecken på att han äntligen skulle få sin hämnd. Praktiserat en mängd underliga religioner. Det var ju inte... tecken från gudarna! Lite sådär, ja. Hans backstory är inte så viktig. Stora drag bara. Buddhism all the way. Oh my god! Ursäkta att ni fick vänta. Jag har just på mig min pin. Ursäkta att jag stör, men har ni eventuellt sett en 10-årig pojke i närheten? 10-årig pojke? Ja, någon sa att de ser att springa åt det här hållet. Nej! Jag har ju den här. Jag har inte sett någon pojke här idag, inte nej. Nej. Ursäkta mig, men kan jag få ta min titt på insidan också? Nej, här är jag. Här. Det är så rörigt där inne. Visst är det jag tänker? Ja, precis. Nej, jag fanns med skrivet. Vilket håll sprang åt? Han sprang däråt. Han sprang däråt. Gå inte. Däråt. Gå inte. Ja, nu kommer du att dö.
Du. Ni hörde dig, Tom. Jaha. Hur askar elden? Ännu en gång tvingas prins Edvard att bli tiggare. Det blir bråk, polisen. Vi sticker. När du. När du. Vad gör du? Vet du inte att det är förbjudet att tigga på gatan? Jag är ingen tiggare. Jag är prins Edvard. Gör i ordningen väl och ta mig till slottet. Sluta svamla, idiot. Nu kommer du med oss. Jag kommer ingenstans. Det har inte funkat hittills. Vad får dig att tro att det funkar den här gången? Miles! Så jag tar det lugnt, grabben. Vem tusan är ni? Ungen svärsa kanske? Ja. Min far heter... Ja. Ni förstår, jag är hans far. Ni förstår, han är lite förvrickad. Och snäll och förlåt honom. Förvrickad? Vem då? Ja, verkligt vrickad är han. Oj. Det är förvrickad. Förvrickad i huvudet. Miles, jag är ledsen att jag bara ställer till besvär för dig. Ja, det är... Den här trumpetmusiken är alla de här... Du är alldeles nedsmutsad. Den här var ju med i björnarna också. Men du är också smutsig. Är den? Mm. Vid ungefär samma tid samtalet Thomas och Humphrey Marlowe. Brickad, utöver det är ganska normal. Jag förstår ers majestät. Jag bryr mig inte ett dugg om ifall du är sjuk eller om du verkligen är Englands kung. Om du är sjuk så vill jag hjälpa. Var kunde lämna slottet? Jag förstår ers majestät. Jag bryr mig inte ett dugg om du är sjuk i huvudet eller om du verkligen är Englands kung. Om du är sjuk så vill jag hjälpa dig att bli frisk. Om du mot all förmodan verkligen är kung Edvard så finns det inget du kan göra just nu. Tiggarpojken Tom för en populär imitation utav dig och ingen kommer att tro dig. Den där eländiga Tom, en smutsig tiggare, men jag ska nog avslöja honom en vacker dag. Nog liknar han kungen allt, men han är ju bara en simpel tiggare. Edvard följde Miles råd och tillsammans reste de till Miles föräldrahem. Just det, första gången på länge. Ett underbart ställe. Edit! Vatten och frisk luft. Edit! Precis det jag behöver för att återhämta mig. Vart tror du på väg? Här kommer du inte in. Vart är jag på väg? Jag bor ju här. Han är nog ny här. Jag får ingen passera. Så du ser. Jag är en minister. Ska du se? Allt är hand on hold. Allt! Oförskämda typ! Det är okej. Oroa dig inte. Miles. Pappa hade dött för 4 år sedan. Ny personal hade anställts och ingen kände Miles. Till och med Miles bror Hugh förnekar att han kände Miles. Jag har gjort ett klipp åt oss. Jag ska titta på det. Jag ska titta på det. Jag kunde lämna slottet. Jag förstår ers majestät. Jag bryr mig inte ett dugg om ifall du är sjuk eller om du verkligen är Englands kung. Aj, jätteroligt. Oh my god. Oj. Det är jättekul. Ska du inte orka snacka mer? Nej, de är rakt på sak så är de tysta. Jag förstår det som jag inte ens. Och så måste man titta på den. Ska du se? Yo! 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 Yo, bro! Du måste skämta, jag lever ser du väl. Lever och andas. Lever och andas. Du är ju inget inkräktare. Du trodde kanske jag skulle gå på den historien. Men jag är en samlad man. Alltså ingen blödig typ. Tvärtom. Släng dem i fängelse. Vänta. Det finns som minst en som kan intyga vem jag är. Sänd efter henne. Hämta henne. Man sänd efter Edith Miles gamla fästmö. Gamla fästmö? Edith. Hon ser inte så gammal ut. Titta ordentligt nu. Är den här personen din bror Miles Hendon? Din bror? Nej.
Din bror. Jag har aldrig sett honom förut. Min bror är det väl? Vänta här nu. Nej. Det här måste vi... Titta ordentligt nu. Är den här personen din bror Miles Hendon? Din. Han säger din. Nej, jag har ingen bror. Jag har aldrig sett honom förut. Ja, alltså. Lite märkligt. Varför lovad med sin bror? Hon har definitivt fått nog av den här så kallade föreställningen. Din fru? Är du gift med Edith? Du gick med det. Det här ska du få sota för, Jo. Jag, den verkliga arvingen till Hendon Hall, ska låta hugga av ditt huvud. Ärbart honom. Ärbart honom. Ärbart honom. Ärbart honom. Ärbart honom. Är ni okej? Jag oroar dig inte, grabben. Det här landet är mitt och det är min eviga sanning. Jag tror dig. Här i världen finns många som trots att de talat sanning aldrig bli trodda. Tack. Tror du på mig nu? Att du är kung Edvard menar du? Ja. Ja. Jag tror på dig. Tror du på mig nu? Tror du på mig nu? Alla, och sen är så här olycklig liten... Jag heter det glitch i ljudet. Men, jag är en dålig pojke. Jag undrar, ja. Han försökte att göra gott för alla de fattiga i alla fall. Men om han vore ärlig så ska han lätt med en konungs hjälp kunna finna mig. Men han är en lömsk typ. Och han bryr sig inte om att leta efter mig. När jag kommer tillbaka till slottet ska jag låta halshugga honom. Låta halshugga honom. Till kung var det nu bara 3 dagar kvar. Karlsson! Nu får vi trycka på paus en liten stund. Jaha, för det? Och hämta andan, för jag måste gå och fixa, slänga in tvätten i torktumlaren. Åh herregud, då får du skynda dig då. Ja, det ska jag minsann göra. Ja. Ja. Skynna dig. Oj. Ja, ja. Jag skynnar mig. Ja, det är bra. Det här är helt underbart. Vi tittade på den här när vi var små, jag och Susanna. Det var den här filmen hemma hos mormor och morfar. De hade den, det var mormors film. Och så har jag lyckats hitta dem här på YouTube. Jag har aldrig sett Starsänger. Här är Monsterdalen. Ja, titta, ett monster. Rymdmonster. Monster. Monster. Monster, va? Monster. Monster. Monster som... Ja, det måste vara något monster som har lurat oss. Det finns annat än monster i universum. Monster. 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 Ja, monster. Monster. Det är monstret. Det är monstret. Monster. Det är ju monster. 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 Två monster. Monster. Ett monster som... Monster. Rymdmonster. Rymdmonsterna. Rymdmonster. Monster. Hon är säkert något monster. Rymdmonster. Jag kan bara skriva in. Jag många jobb, så långa jobb. När ni kan ha hopp, matte i hopp. Att säga kan ni. En kriga in. Run away, run away. Dålig engelska. Ja, det är det ju. Silver Fangs, Anna. Ja. Ja. Du. Okej. Ja, men det gör vi. Ha det så gött, Ankeria. Ha det bra. Vi kör vidare. Till alla tidningar i hela landet, säger ni, majestät. Hans majestät letar efter en pojke som han påstår är den riktiga kungen. Om jag låter något sådant komma ut över hela landet så kommer alla att tro att kungen är sjuk i huvudet. Ja. Oj, oj, så jobbigt är att stå hela tiden när han är vaken. Men han blir så upprörd om jag sätter mig. Vem är ni? Sade han glatt. Det är länge sedan vi sågs här.
Den här mannen hade funnits på Hendon Hall långt innan Miles for ut i kriget. Miles hade på något sätt hjälpt den här mannen. Vakten berättade allt som hänt under Miles frånvaro. När Joe hade återvänt från kriget hade han insisterat på att utförklara sin bror Miles. Då hade deras far varit angelägen om att Joe skulle gifta sig med Edith. Ja, i alla Edith. Fall så fortsatte fröken Edith att vänta på er. En månad, två månader, tre månader. Och hela tiden grät hon. Till slut gav hon upp och gifte sig med Joe. Precis vad jag trodde. Hon ville det inte själv. Det kommer någon. Gömmer. Åh, Edith. Du kom. Edith, du kom. Jag har kommit för att varna er, min herre. Du kom. Ni är mycket lik mannen som min make fruktar. För övrigt är ni mycket lik mannen som jag älskar. Ja, men det är jag, Edith. Miles. Nej, det är inte sant. Miles Hendon är död. Han är död. Sluta nu, Edith. Han är död. Hör på mig. Min man känner ingen barmhärtighet. Om ni fortsätter att påstå att ni är Miles Hendon kommer ni aldrig levande härifrån. Va? Nej, att han ska döda mig? Om ni ändrar er och säger att ni är en vanlig inkräktare så kommer ni undan med en obehaglig rättegång. Det kan jag inte säga. Miles, det kan jag inte säga. Jag menar, min herre, var snäll och gör som jag har sagt. Edith. Oh. Var snäll, se till så att ni inte blir dödad. Oh, Edith. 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 Nästa morgon är det Miles och Edwards rättegång rum. Hur hoppades jag, Mans? Om någon här känner igen den här mannen som min bror Miles, var du vänlig att räcka upp en hand? Det var många av byborna som kände igen Miles. Är det han? Men de visste alla hur fruktansvärt Joe var att ha att göra med. Så alla hade inte så många karaktärer på den här. Nej. Filmen. Och det var ju han som provade maten. Hörde luffare. Är det min bror Miles Hendon? Svara mig. Jag vill veta sanningen nu. Nu. Svara mig. Säg något nu. Säg inte en till Miles. Nej, jag är inte Miles. Jag tar tillbaka mitt påstående. Dumma. Dumma. Nej, men. Nej, förlåtelse. Jag är bara en inkräktare. Oh, fiska upp honom och jaga sedan iväg honom från mina marker. Där. Från mina marker. Ja. Det här är barnfilm. Piska honom, piska honom. Sluta säga! Det är skäms! Den här mannen står under mitt beskydd! Jag kan inte tolerera det när jag håller på med! Hörru grabben, tror du att du kan komma undan piskan bara för att du är en liten unge? Piska grabben också! Stopp! Piska grabben också! Vänta, den här pojken är lite konstig i huvudet. Ni måste förlåta honom. Jag ber er ödmjukt, ädla herre. Okej då, släpp honom. Vad säger du om jag ger dig grabbens pisklag också? Gillar du det? Gillar du det? Jag önskar, min herre. Miles! Nej, det gillar jag inte, men... Fortsätt bestraffningen. Genom 50 rapp till. 50 piskar. 21! 22! 23! 24! 39! Jesus Christ! Where are you from, Jesus? What? Jag kommer inte ihåg den här frågan. Människorna stod nu bedrövade och såg på när Miles blev piskad. Skymningen föll och Miles låg på torget. Sönderslagen och piskad. Det var tråkigt. Miles! Miles! Han har, det är ju faktiskt ovanpå den stora tjocka yllemanteln. Edith! Så modigt ut. Här, smörj in dig med den här oljan. Tack så mycket, Edith. Är det okej, grabben? Smörj in dig med den här oljan. Jag är ledsen, bara för min skull. Det är inget att bry sig om. Hur ska jag någonsin kunna tacka dig för allt du har gjort för mig? Jag, Edward,
Englands kung ska adla dig. Stå upp, Sir Miles Hendon. Nej, det behövs inte. Men jag skulle vara tacksam om för tillåtelse att få sitta ner. Jag är alldeles för trött för att stå. Visst, ett privilegium bara för dig. Jag tillåter dig att sitta i min närvaro. Tack. Vad gör du? Vad gör du nu? Han åkte till London. Det sägs att kung Edvard ska krönas imorgon. Kröningen? Miles, jag måste tillbaka till London. Va? Jag startar omedelbart. Vänta! Vänta! Och så sprang prins Edvard iväg. Han fick inte lov att komma för sent till kröningen. Så sprang prins Edvard iväg. Jag springer hela vägen till London. Precis. Klockan är 3 på morgonen. Det är bara 6 timmar kvar till kröningen. Det är bara 6 timmar kvar. Den natten hade Tom verkligt svårt för att somna. Han väntade och väntade på att prins Edward skulle återvända till sin plats som kung. Men han insåg också att så fort den riktige prinsen hade återkommit så skulle han själv vara tvungen att återvända till det smutsiga huset i slummen. Han darrade vid blotta tanken. Ja, det slutar. Tusentals människor hade samlats på gator och torg. Gatan mellan Buckingham Palace och Westminster Cathedral var fullproppad med folk. Alla välsignade den nya kungen. Alla ville se en skymt av honom. Folket ropade och visslade och skrek allt medan de viftade med sina händer. Hörde du den kvinnan? Alla ville se en skymt av honom. Folket ropade och visslade och skrek allt medan de viftade med sina händer. Hurra! Vem har dubbat det här liksom? Ja. Tom! Det är ju Tom! Tom hade en ovana att alltid klia sig på örat när han kände sig lite osäker. Hans mamma som hade sökt efter honom överallt kände genast igen Toms gest. Tom! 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 Mamma! Tom! Gud vad hemskt! Det är bara en simpel tiggerska i snåd. Var snäll och fortsätt framåtskridandet. Det är kvinnan i min mamma! Snälla ers majestät, samla er nu. Det är så högt hela Englands folk tittar på er nu. Nej, rättare sagt hela världens människor. Var snäll och fortsätt framåt. Det var inte rättare sagt. Det var felare sagt. Det var felare sagt. Vad är det som händer egentligen? Är det sorgligt nu? Edvard. Edvard. Var 17 kan han vara någonstans? Vad konstigt ritat. Är det något på tåg, fru? Nej då, nej då. Bekymrar. Jag bara ligger här och gråter. Allt är bra. Kröningen har börjat. Jag letar efter någon, så om ni vill ursäkta mig så... Nu har kröningen börjat. Men min pojke kan ju inte bli kung. Orar inte för mig. Nej, okej. Okay. Bye. Okej, okay, men jag måste gå. Jag letar efter någon, så hejdå. Okej, okay, bye. Nu har
att de verkligen rätt. Den här låten spelar de i finns Norge också. Han ville bara springa iväg kungen. Från allt sammans om bara hans ben hade burit honom. För Tom var mamma mycket viktigare än en kungakrona. Men det fanns ingen där som kunde hjälpa honom. Allt han kunde göra var att fortsätta att spela teater. När jag var liten trodde jag att så fort kungakronan nuddade huvudet så var det liksom oåterkalleligt. Ja. Riktigt. Vänta! Ja, riktigt så är det väl inte. Men... ja, nej. It's great suspense. Tom öppnade sina ögon. Det var prins Edvard som kom upp för gången. Prinsen hade lyckats lura sig förbi vakterna och var nu på väg fram mot tronstolen. Jag förbjuder och nu är det helt rum på den här inkräktarens huvud. Och ingen hindrar honom. Precis. Nej, han lyckades så klara sig igenom det. Så han att är ingen den riktiga kungen. Nu fortsätter vi. Snod, samla er. Bli inte upprörd. Snod, Edvard, som jag väntar på er. Var snäll och ta kronan som rättligen tillhör er. Och sätta på tronen som är rätta plats. Tom förklarade för alla som var samlade hela händelseförloppet om alla misstag och alla missförstånd. Lord John ville vara säker på att den här unge tiggaren verkligen var den riktige kungen. För att testa honom frågade han var det kungliga sigillet fanns. Inte. Aha. Det är därför. Det är därför du har betett dig så konstigt. Och det är därför som den här obviously, den här pojken obviously beter sig som han gjorde innan. För jag är inte dum i huvudet. Och jag har inte så här helt blind för hur människor agerar. Olika. Eller, Få se nu. Det är mitt rum. Om ni pressar in knappen på en trekantig juvelask kommer ni att finna den. Så han får ta genast och hämta det kungliga sigillet. Som jag trodde, den var inte där. Ni är en inkräktare. Nej. Nej. Det var som jag sa. Han är inte den riktiga konungen. Nu satt konungen verkligen i knipan. Ett ögonblick. Hur ser den saken ut? Lord John beskrev den trekantiga asken för Tom. Va? Den trekantiga asken. Det där är ju jag kommer ihåg det. Ers majestät, försöka komma ihåg vad ni lådde. Han beskrev väl fan de talade om den dagen då de två pojkarna hade lekt i prinsens rum. Det är oerhört viktigt. Kommer ni inte ihåg den dagen när vi lekte i ert rum? Jag välte ner något från armstödet. Det måste ha varit den. Snälla, försök komma ihåg det. Det var innan du gick på toaletten, va? Nu vet jag. Den ligger i ena armen till rustningen som står i mitt rum. Humphrey sändes omedelbart iväg för att kontrollera att Edvards ord stämde den här gången. Och kom tillbaks med det kungliga sigillet. Här är den, här är den! Totally här är den! Här är den, här är den! Här är den! Helt annan röst. På så sätt lyckades kung Edward att ta sig tillbaka till tronen och bli en regerande kung. Men vad hade hänt med Miles Hendon under tiden? Om han byta om också. Ja, just det. Kvickt som attan. Hallå där. Vad tusan är jag anklagad för? Jo, kunde du inte nöja dig med att piska jo. Mig? Vill du se mig död? Miles, det var jag som sände efter dig. Grabben. Nej, det är inte möjligt. Men nog tyckte jag han sa mitt namn. Vi får väl undersöka det här. Nej. Va? Är ni inte riktigt klok? Ska ni sätta er i närvaro av vår konung? All right. Han har min tillåtelse att sitta i min närvaro. Grabben. Det är ju faktiskt grabben. Lilla grabben. Lilla grabben. Det är ju du. Miles. Lilla grabben.
Miles är kompis med kungen. Miles är kompis med kungen. Jo, vart är du på väg? Du bara de tjatar. Efter kröningen återvände Tom till sin kära mamma och kallade hem sin botfärdige far. Tom blev direktör för ett hem för fattiga barn. Miles gifte sig med Edith och fanns från den dagen ständigt vid kung Edwards sida. Kung Edward, som hade lärt sig av livet, blev en mycket rättvis och populär regent. Vad hände folket med Joe? Blev nöjda med sin regering och alla älskade det sin kung. Blev väl avrättad? Ja, jag har för mig att han blev det. I boken blir han nog avrättad. Det sa de inget om det här i filmen. De bara skrattade lite åt honom. Ja. Jaha. Laban och Labalina 1. Nej, det vill jag verkligen titta på. Oh my god. Är vi färdiga nu? Ja, nu är vi färdiga. Åtminstone med filmtittandet. Okay. Jag vet inte om jag har, om vi ska spela någonting. Vad tänkte du då på? Vet inte. Vilket spel ska jag spela? Ska jag ta det blåa? Nej, den är för smal. Ska jag ta den röda? Nej, men den är för fet. Jag vet inte, den gröna. Jag vet inte, den gröna. För den är varken eller. Lite synd, men inte för mycket. Tack alla som har varit här och ha det så gött. Syns vi nästa gång. Bye bye. Toodles.